Medborgarplatsen. Tunnelbana mot Ropsten, Mörby centrum, Fruängen och Norsborg ersättningsbussar för Saltsjöbanan och bussar mot Nacka och Värmdö samt till Djurgårdsfärja. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Tåg mot Åkeshov. Dörrarna stängs. Thank you.
centralen. Byte till tunnelbana mot Kungsträdgården, Akalla och Hjulsta samt till pendeltåg och spårväg City. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av.